Hallå allihopa igen, nu är vi tillbaka med nya. Jag kanske ska sitta här istället. Som jag gjorde i höstas förut när jag tackade första. Ja, men nu så blir det äntligen Dogge tipsar om videos. Det var ett väldigt länge sedan, ett tag sedan. Jag satt och gjorde en sån video. Jag vet. Vissa serier har jag inte gjort nu efter, tror jag inte, har jag märkt. Jag har inte gjort Happy Wheels. Jag har inte gjort... Ja, vad är det jag inte mer har gjort? Nej, det är svårt att komma på. Ja, nu när man har så många spellista. Och sen... Nej, jag kommer inte på just nu. Nej, sen har jag inte gjort... Nej, jag vet inte. Det finns massa saker jag inte gjort. Nu efter Trantu. Jag har inte gjort Trantu på jättelänge, inte på 70 dagar. Det känns bra. Yes. Och det här heter tre nu. Nu är 391 videos ifrån. Förra gången var det 390 och sen är det 392 efter det här. Yes, men då tänkte jag att jag tipsar om en video som heter Senorita kan mjölka börja. Och den hittar ni i beskrivningen. Om ni vill få en bra känsla och lyssna på musik så är det den videon jag tipsar om idag i Dogge tipsar om videos. Ja, det är den jag vill tipsa till er om ni vill lyssna på den nya musiken som kom i somras. Så finns den i beskrivningen. Och kommentera vad ska jag länka om tills nästa gång. Ni hittar videon i beskrivningen. Ni hittar alla mina videos. Ni hittar alla videor som jag länkar i beskrivningen. I beskrivningen så finns alltid en länk man klickar på. Och det låter och då klickar man in på den och så hittar man det. Ja, så jag vill tacka för ni tittar på den här videon. Gillar det jag kommer att göra om jag ska fortsätta med Dogge. Tipsa om video. Nästa gång får vi se vad jag tipsar om. Kanske en Halloween-video tror jag ska tipsa om nästa gång. Ja, vi ser hur det blir med det. Ja, men gilla, kommentera, prenumerera, kommentera om jag ska fortsätta. Gör Dogge tipsar videos så ska jag fixa det. Gilla, kommentera och prenumerera. Se på ringklockan så missar ni aldrig nästa video. Tack för mig. Hej då.